Hej och välkomna till Virkesstudion. Jag heter Per Hedberg. Och jag heter Carl Johan Norberg. Och vi jobbar båda två på Virkesbörsen. Vi har lanserat en ny tjänst som heter Hitta Skogsbank. Vad innebär det här, Carl Johan? Jo, men som skogsägare så är det ju inte bara skogen som är viktig, utan det är ju även att ha koll på sin ekonomi kring det hela. Och det måste vara enkelt att kunna jämföra liksom, de olika bankerna, vad de har så erbjudande där. Ja. Och just nu har vi det här med räntan på olika skogskonton. Precis, om man klickar in på våra tjänster på virkesbörsen.se, klickar våra tjänster, går till jämför skogsbank, och där kan man jämföra de olika räntorna på skogsbankerna. Exakt. Och klicka sig vidare för mer information. Precis. Hur fungerar det här med skogskonto? Varför är det viktigt, tror du? Ja, men skogskonto är ju ett verktyg för att jämna ut inkomsterna från skogen över åren. För att trots allt är det ju så att det är inte så att det är inget jättejämnt kassaflöde från skogen. Utan man har en post som kommer och det blir mycket pengar som man får en klumpsumma. Det man gör då att använda skogskonto, man tar de pengarna, sätter in på ett skogskonto och sen beskattas det när du plockar ut det. Och du får plocka ut under 10 år. Och eftersom det rör sig om ganska mycket pengar så är det ju viktigt att se till att få så bra ränta som möjligt på de här så att det kan växa. Och framförallt kan det bli mycket pengar om man konkurrensutsätter sitt virke på virkesbörsen. Exakt. Exempelvis. Ja, men det är ju bra. Varje steg som man gör i en konkurrensutsättning blir ju jättebra. Ja. Och den här tjänsten är helt gratis för alla användare, så det bara klicka sig in och jämföra och skaffa sig information inför sina affärer. Precis. Vi ser ju som sagt, vi lanserade det här för någon vecka sedan och det är ju redan nu ett stort intresse för det. Ja, bra. Nu på tal om ränta så lämnar Riksbanken reporäntan oförändrad. Mm. Hur ska vi tolka det här? Ja, det är ju, vi är ju fortfarande kvar med minusränta och det är ju klart att för de exportberoende skogsbolagen så är det ju positivt liksom. Aha. Det är fortfarande billigt att eftersom kronan har ju, ligger ju kvar på samma sätt. Att kronan är så svag, det ser vi verkligen med kvartalsrapporten som kommer nu också, med väldigt goda resultat för de som är exportorienterade. Ja, men verkligen. Så vad då, hela den här exporten då är ju lite dopad om man säger på grund av den låga kronan. Ja. Men som sagt, vad, det är bra för dem, de säljer mycket och det är bra resultat för dem. Ja. På oroshimlen, om man säger så pekar de här bolagen på att det är vikande byggande och att det påverkar efterfrågan av träprodukter också. Ja, men så är det ju fortfarande väldigt intressant att titta på det, för vi har ju ett stort behov i Sverige med vad gäller bostadsbyggande. Både vad gäller enfamiljshus men även flerfamiljshus. Liksom. Ja. Men trots detta då, så är det ju visst vikande på sidan, liksom, ja, byggnationerna. Och det är ju klart att tittar man på hur de stora skogsbolagen som både gör massa eller papper och sågar, så är det ju pappersdelen liksom som håller upp lönsamheten. Ja. Och är du nyfiken på att veta hur det går från svenska skogsindustribolagen, så sammanställer vi på Virkesbörsen en kvartalsjämförelse. Och den kan du få om du meddelar oss på virkesstudion@virkesborsen.se. Men det tycker vi tackar för oss, och vi puffar lite extra för att gå in och klicka vidare på Hitta Skogsbank. Precis, och sen samtidigt kan vi också säga att nu är det ju snart sommar. Ja. Och under juni månad så arrangeras både Skogshelmia och Skogsnordia. Ja. Och vi kommer ju vara där på båda de här mässorna, så kom gärna förbi våra monter där vi är och prata med oss och diskutera din virkesaffär eller din skogsfastighet. Ja. Och man får gärna ta med sin skogsbruksplan, så hjälper vi till att lägga upp en annons och sådär också. Exakt. Jättebra, Carl Johan. Du är en outtömlig källa av kunskap. Ja, detsamma. Alla ska ha en skogskompis. Ja, ja. Precis. Tack för idag, hörni. Tack, hej.